Varmt välkomna till Futurions samtal om oro i arbetslivet. Futurion är en tankesmedja för framtidens arbetsliv och vi ägs och drivs av TCO-förbunden. Idag kommer vi att presentera en ny studie från SOM-institutet som vi har ett samarbete med. Vi är också glada över att ha ett antal prominenta gäster som ska kommentera undersökningen och delta i ett samtal. Kommentatorerna är Andreas Enarsson som är vd på Futurion. Det är Therese Govelin som är vice ordförande i LO. Och det är Ulrik Hoffman som är vd för Ungdomsbarometern. Men allra först ska jag ge ordet till Anders Karlander som är forskare på SOM-institutet i Göteborg och som inleder seminariet. Välkommen Anders, du får presentera dig själv. Ja, god morgon, god morgon. Anders Karlander heter jag, forskare på SOM-institutet som Kalle precis sa. Och väldigt kul att vara här och presentera de färska siffrorna från i höstas. Även ifall det hade varit ännu roligare att vara på plats i Stockholm givetvis. Då ska vi se, delar jag mina slides. Så börjar vi, tänker jag. Ja, nu hoppas jag att alla ser den första bilden korrekt. Temat idag är ju otrygghet i arbetslivet och datamaterialet som jag kommer prata om är ju vårt samarbete med Futurion i den nationella SOM-undersökningen som vi nu genomfört under 5 år tillsammans. Så att all data jag presenterar är från den nationella SOM-undersökningen med fokus på den senaste datamätningen från i höstas. Men alla åren kommer finnas med i fokus med orosfrågorna främst. Och lite snabbt om den nationella SOM-undersökningen. Det här är ju en ganska så stor och årlig undersökning som vi har genomfört nu sedan 1986. Den första undersökningen gick av stapeln. Och det är ju vi på SOM-institutet. Vi är ett forskningsinstitut vid Göteborgs universitet. Och det är ju en lite av en institution får man väl ändå säga i enkät och undersöknings-Sverige. Och det har allt mer blivit en forskningsbetonad institution. Det startades ju av ett antal akademiker, inte minst Sören Holmberg som många känner igen från SVTs valvaka. Och våra datamaterial, rapporter, böcker citeras frekvent i mediala sammanhang och förekommer väldigt ofta i utredningar på departementen och myndigheter. Och i grunden så är det en pappersenkät som vi skickar ut till ett slumpmässigt urval av svenska befolkningen mellan 16 och 85. Och andelen som väljer att svara på webb ökar kontinuerligt får man väl säga. Så att det är en blandad enkät. Med både papper och webb som vi sedan slår ihop. Och om vi tittar på de relevanta åren som vi nu kommer prata om idag, de senaste 5 åren, så har vi haft ett urval, alltså så många vi bjuder in på ungefär 20 000 personer. Och svarsfrekvensen är omkring 50%, vilket i sammanhanget är ganska bra, får man väl ändå säga. Ja, och om vi tittar brett med tema oro, samhällsoron i Sverige 2020, så som den såg ut i höstas. Här har vi 10 i topplistan i grått, där organiserad brottslighet och ökad narkotikaanvändning svarar för den absolut största andelen, mycket oroande. Det kan väl också tilläggas att merparten av datan samlades in strax innan andra vågen. Så att möjligen att hälsorelaterad eller frågan om globala epidemier hade kanske placerat sig lite högre senare under hösten. Det är svårt att veta. Men det är bra att
ha det i åtanke. Sen har vi ett slags kluster med miljö och klimat. Där ungefär varannan är mycket orolig för framtiden. Sen har vi ett ytterligare litet kluster med oro för terrorism, extremism och ökad polarisering kan man väl anta. Och sen ytterligare ett moment som också är ganska vanligt rapporterat i media och syns i debatten väldigt mycket. Det är ju främlingsfientlighet och flyktingfrågan. Sen har vi då globala epidemier som 40% svarade var mycket oroande inför framtiden. Och det är en fråga som har seglat upp såklart. Hösten 2019 var det i princip ingen som var orolig för globala epidemier. Och sen utanför topp 10-listan så har vi då Futurions två orosfrågor som vi primärt kommer diskutera idag. Det är dels ökad stress i arbetslivet där 31% svarar att de är mycket oroande för framtiden. Och även oron för osäkra anställningsvillkor, vilket ungefär var fjärde tycker är mycket oroande för framtiden. Då går vi väl vidare med en av de mer debatterade och refererade frågorna när det gäller anställningsvillkor och anställningstrygghet. Och det är ju hur orolig är egentligen Britt-Marie för osäkra anställningsvillkor. Och jag utgår här från att alla känner till vilken 45-årig Britt-Marie vi pratar om. Vi ser här, det finns ett mönster såklart, dels mellan män och kvinnor, men även i relation till ålder. Och det är ett liknande mönster för män och kvinnor där oron för osäkra anställningsvillkor blir högre med stigande ålder. Och den är som absolut högst i den högsta åldersgruppen 65-85. Kvinnor är generellt lite mer oroliga för osäkra anställningsvillkor som ni ser i figuren. Och det är ju samtidigt, det är ett mönster, men det är inte jättestora skillnader och det är inte alla skillnader som är signifikanta heller. Men det är ett relativt robust mönster, får man väl ändå säga, om man tittar på totalen som är den här figuren. Och går vi vidare och tittar på hur det ser ut med facktillhörigheter med ett relativt brett penseldrag mellan LO, TCO och SACO. Här är skillnaden lite större och vi ser att LO-medlemmarna är absolut mest oroliga för anställningsvillkoren. Och här är skillnaderna definitivt signifikanta. Om vi tittar lite gärna på hur den här frågan har utvecklats under de här 5 åren som vi har samarbetat så ser vi att det är en stigande oro för osäkra anställningsvillkor. 56% svarade att de var ganska eller mycket oroade 2016 och den har ökat till 62% som svarade ganska eller mycket oroad. Och det är på en 4-gradig oroskala. Och den andra frågan, oro för ökad stress i arbetslivet. Det ser vi att det är fler som är oroliga. Men och det är samma stigande trend över åren. Men 2020 så hände någonting och då dök frågan lite grann. Så man var inte riktigt lika orolig för ökad stress i arbetslivet. Och det stämmer ganska väl överens med andra liknande datamaterial. Jag och några kliniska kollegor har undersökt hur psykisk ohälsa har utvecklats under coronapandemin. Och vi ser att det är ändå relativt stabilt i Sverige jämfört med många andra länder. Och psykisk ohälsa har ökat i några grupper, men den har minskat. Stressen har minskat framförallt för många av de mer etablerade grupperna som man pratar om. Alltså människor som är mitt i livet med hög utbildning och hög inkomst. Men det är ett intressant resultat.
Sen 2019 så ställde Futurion tillsammans med oss ytterligare en fråga. Hur man ställer sig till distansarbete. Och den återupprepade vi förstås hösten 2020. Och frågan är då vilken inställning till att många jobb med teknikutvecklingens hjälp går att sköta på distans. Och vi ser att det är ingen större corona-effekt. Det här är en 5-gradig skala. Skillnaden mellan 2019 och 2020 är inte signifikanta. Heller inte när vi kontrollerar försörjande ålder, utbildning och inkomst. Så det är en liten nedgång. Men de allra flesta är ändå ganska eller mycket positiva. Om vi tittar på de olika måtten, det är en ganska stor händelse ändå får man ändå säga, coronapandemin. Men det är ganska många indikatorer som ändå är relativt stabila i Sverige, om man inte tittar på enskilda grupper förstås. Men det finns ändå ganska många olika orosmoment som man ser, dels i vår data men även i debatten. Och frågan är hur man ska hantera den här oron, alltså hur man omvandlar den till någonting som man kan jobba med framåt. Och dels inom psykologi, psykiatri som det jag kommer ifrån, men även inom socialmedicin, folkhälsa, så pratar man om olika typer av skyddsfaktorer för stress och ohälsa och även oro. Där trygg ekonomi brukar vara en av de starkaste skyddsfaktorerna. Sen pratar man ganska mycket initialt under coronapandemin och även från vår del på SOM-institutet, relevansen av tillit och förtroende. Och det är ju någonting som man har börjat intressera sig mer och mer för, framförallt inom socialmedicin och folkhälsa, alltså vilka positiva hälsoeffekter det har om man tittar på den gruppen då som har högre grad av tillit eller förtroende. Sen kan man alltid diskutera vad det här begreppet innehåller, om det är en så att säga, indikator för trygg ekonomi eller om det är en del av personlighet. Eller, alltså det är ett begrepp som innehåller ganska många olika komponenter, ska man vara medveten om. Men vad man ser är ju att tillit, förtroende kan fungera som en slags skyddsfaktor. Så har du högre grad av tillit så är du ofta lite mindre stressad, du mår bättre. Och om vi plockar ut två ganska så specifika frågor från höstens undersökning. Hur orolig man är från coronaviruset och vilket förtroende man har för Folkhälsomyndigheten. Så ser man att de som har högre grad av förtroende för Folkhälsomyndigheten också är mindre oroade. Och den här typen av ska man säga, kontextuella effekter som ändå är ganska spännande att se. Så det går ju att se även generell oro eller generell hälsa jämfört med generell tillit, att det oftast finns en negativ korrelation, men det blir ännu starkare om man går in och tittar på en specifik oro och ett specifikt förtroende för en myndighet som ansvarar för just den frågan till exempel. Och det var någonting man såg ganska tydligt även på 90-talet när man tittade på kärnkraftsfrågan och förtroende för de som var ansvariga för kärnkraftshanteringen. Lennart Sjöberg bland annat från Sverige har ju studerat det ganska mycket. Och om vi tittar på hur den här mellanmänskliga tilliten ser ut i Sverige så är det ju bland de rakare kurvorna vi har i våra tidsserier. Och det här är från den relativt nypublicerade rapporten Svenska trender som finns på vår hemsida. Det är ganska raka streck och det är ju sammanhanget ganska bra, i synnerhet om man då ligger på en relativt hög nivå som vi gör i Norden. Tilliten brukar ofta refereras till som det nordiska guldet. Och refererar ju till den här rapporten från Nordiska ministerrådet från 2017. Och det är någonting som antas vara ganska bra både på individnivå och för samhället i stort. Det gör ju att interaktioner, samarbeten mellan människor flyter på mycket lättare. Man har en mer positiv bild av framtiden om man är mer villig att investera i gemensamma projekt. Så att det leder oftast till någon typ av avkastning eller utveckling. Så att det är någonting som är en tillgång i samhället kan man säga. Och om vi då tittar lite snabbt på samma orosfrågor som tidigare. 10 i topp plus de här två stressfrågorna som Futurion
har ställt, så ser vi att det finns relativt svaga korrelationer förvisso. Några är positiva, några är negativa. Så här är det inte riktigt lika självklart när man tittar brett på det. En bred tillitsfråga över ett antal olika orosfrågor. Och vad man snarare kan skönja här är ju att det kanske rent av finns någon typ av politisk galtanladdning mellan de här olika orosfrågorna och tilliten. Och det här är ju en relativt oroväckande trend att många myndigheter blir allt mer politiserade och där de då ska vara väldigt neutrala och opartiska så att säga. Och det har ju kommit Sören Holmberg skrivit om det i vår bok som kommer 23 juni. Ingen anledning till oro heter den. Det handlar ganska mycket om coronapandemin. Och så det här är ju en del i den ökade polariseringen att förtroende också kan vara ett slags uttryck för en allt ökande polarisering. Så att det är ett ganska så brett begrepp med många olika anslagspunkter. Och med det här kommer vi definitivt diskutera lite framöver, antar jag. Och det var allt jag hade. Då har ni länkarna till vår hemsida och vårt Twitterflöde. Vi brukar ändå uppdatera den så fort det kommer en ny rapport eller är det något seminarium på gång. Och har ni några övriga specifika frågor om de här resultaten eller andra referenser eller teorier bakom, ni vill veta mer, någonting som inte finns i den här rapporten. Och rapporten för övrigt är ju där är frågorna betydligt mycket mer uppdelade på olika grupper och ett mer finkornigt resultat kan man väl säga. Så det är bara att höra av sig till mig direkt om ni så vill. Tack så länge. Tack Anders. SOM-institutet är verkligen en guldgruva för oss som är intresserade av att fördjupa oss i svenska folkets värderingar, åsikter, oro och tillit och liknande. Så tack för den här dragningen. Om man ser att människors den här ökade oron när det gäller anställningstryggheten. Vi utvecklar den i en text som finns på vår hemsida idag, www.futurian.se. Vad tror du är det främsta skälet om du får spekulera kring varför människors oro när det gäller anställningstryggheten ökar? Det är liksom det är inga jätteförändringar, men det är ändå tydliga förändringar år till år så länge vi har ställt den frågan. Ja, absolut. Och det finns väl förmodligen flera olika anledningar som påverkar den här oron samtidigt. Men om man tittar på rent konkret så har det ändå funnits vissa konkreta förslag. Dels med januariöverenskommelsen till exempel. Där man ändå tittar på att sen mjuka upp arbetsrätten. Och man pratar ganska mycket om LAS och det är någonting som vi ofta följer upp i våra mätningar också. Så det har ju förekommit på politisk nivå. Men sen är det ju också att du har en trend med allt ökande kravbild och ökande stress på arbetsplatser. Och det skrivs ganska mycket om det här också. Det är ju intressant. Så att det har ju en ytterligare en effekt är att man läser ganska mycket om det här i debattartiklar, insändare och sådär. Så att det är väl olika typer av effekter, tänker jag, som ändå ställer just anställningstryggheten på sin spets. Och inte minst pratar man ganska mycket om hotet från vad ska man säga, allt ökande grad av automation och inspelet av artificiell intelligens och så vidare. Det har funnits en kravbild ganska länge på ganska många olika sektorer att man måste så att säga växla upp och man måste vidareutbilda sig, fortbilda sig. Och det var det vi pratade om på seminarium för några år sedan till exempel. Så
Så det finns många olika anledningar till att en viss oro skulle kunna infinna sig. I synnerhet då om man kanske känner sig tillfreds med situationen som det ser ut nu. Att man kanske inte vill byta jobb ofta eller att man kanske inte vill vidareutbilda sig om olika anledningar. Ja, tack Anders. Du kommer att återkomma i slutet av seminariet. Det finns också möjlighet att ställa frågor på våran hemsida, eller vad säger jag, på Facebook där det här är nu livesänds. Så ni som tittar får gärna ställa frågor. Det här går också att se i efterhand på Futurions Facebook och på våran hemsida. Jag hälsar nu välkommen Therese Govelin som är vice ordförande i LO. Och ja, ordet är ditt, du får inleda och sen ja, fortsätter vi diskussionen. Men jag tänkte att du får börja med din första liksom, spontana reaktion eller kommentar till Anders presentation. Tack så mycket och tack för presentationen och att ni har gjort den här undersökningen. Det är otroligt användbart. Den speglar ju väldigt mycket av det som vi från LO och våra medlemsförbund har sett. Men att 8 av 10 går omkring med en oro över osäkra anställningsvillkor, så det är klart att det måste vi ju ta kanske än mer på allvar än vad vi har gjort när vi har arbetat med politisk påverkan och så vidare. För vi kan ju ändå se att inom flera grupper, bland annat om man tittar på tjänstemannaorganisationerna, så har ju andelen osäkra anställningar snarare tenderat att vika neråt, medan för arbetare inom LO-yrken så har andelen tidsbegränsade anställningar ökat och ökade väl som kraftigast på 90-talet, men har fortsatt en svag ökning. Så idag är 21% av arbetare i LO-yrken har en tidsbegränsad anställning, men det varierar väldigt mycket. Tittar vi inom hotell- och restaurangbranschen till exempel, så är det bland de högsta andelarna. Över hälften av de som jobbar på restaurang har tidsbegränsade anställningar. Det är högt inom kulturyrken, det är också högt inom till exempel städbranschen. Och då blir det hela branscher så att säga som blir ett normalläge nästan. Att man ska kunna använda personalen väldigt mycket som ett gummiband, och då befinner man sig i den sektorn. Även tror jag, om man har en fast anställning eller en tillsvidareanställning, så finns hela tiden oron för att de förutsättningarna ska kunna ändras. Och inte minst efter sen ett antal år sedan då, när vi förlorade den så kallade hyvlingsdomen. Det vill säga att arbetsgivaren faktiskt från en dag till en annan kan komma till personalen och peka och säga att du kommer att gå ner i arbetstid. Och jag håller med om allt det som Anders tog upp, men det som jag inte pratar så mycket om, det som jag tror också spär på den här polariseringen och bristande tillitet till samhällsinstitutionerna, inklusive faktiskt tror jag tyvärr fackföreningsrörelsen, det är ju att det sociala skyddsnätet har ju så fått så stora revor. Det är inte bara att hålen har blivit större. När 50 000 ungefär personer förlorade sin inkomst inom hotell- och restaurangbranschen i samband med coronapandemin, så är det klart när man ser en A-kassa som har urholkats, även om det nu har höjts taket till exempel och förbättrats under pandemin, när sjukförsäkringen inte håller måttet och inte heller ersättningen har räknats upp direkt, när vi ser i undersökningar att till och med riktigt unga människor går omkring med en pensionsoro, där vi vet att över hälften av arbetande kvinnor i LO-yrken kommer att hamna ner på garantipension. Ja, då är det klart att då ser vi ju att det ökar. Senast nu igår kom SCBs siffror när det gäller partisympatier. Och vi ser att bland män inom LO-yrken så är faktiskt Sverigedemokraterna det största partiet. Och jag tror att det speglar ju den här oron, ojämlikheten, klyftorna ökar snabbare i Sverige än i något annat OECD-land. Även om det är så att vi har en högre grad av jämlikhet än många länder. Det som jag bara avslutningsvis skulle vilja
reflektera och slå ett slag för. Det är när vi pratar om ny teknik, skapar fler jobb, när vi pratar AI, digitalisering och så vidare. Så det är klart att där behöver vi se nu, tror jag, ett mycket större fokus på att man, när man faktiskt finns möjlighet att göra stora offentliga investeringar, till exempel infrastruktur och så vidare, att det blir en rättvis omställning. Att arbetare inte behöver känna oro över, kommer jag att klara det här? Är jag tillräckligt kunnig? För det är ändå så att det är allt färre som väljer yrkesinriktning när man går gymnasiet. Det är många fler som skulle behöva läsa en yrkesutbildning. För tittar vi på de som har gått ett yrkesprogram på gymnasiet eller i vuxen ålder, ja, då har de tryggare anställningar än de som inte har en yrkesutbildning. När du har en genomgången yrkesutbildning så är det lättare att ta till dig kompetensutveckling och så vidare. Så den här oron måste vi ta på allvar, för att vi har sett den här trenden nu under för många år, att tilliten till samhällsinstitutioner minskar, att man ser den absolut viktigaste frågan när vi gör undersökningar bland LO-förbundens medlemmar, så är det just brottslighet, oro för brottslighet, gängbrottslighet, men också invandring, migration. Det är 7 av 10 vill se antingen att vi ska helt stoppa invandring eller att minska den. Och det är klart att det är, tror jag, ett tecken på den här oron. Man försöker ju hitta lösningar, vad beror det på? Och då är det svaret. Tack, Therese. Intressant. Jag har själv fördjupat. Vi har en rapport för den som är intresserad som heter Populismens verkliga orsaker, som vi gav ut för några år sedan på Futurion, som pekar just på sambandet mellan när människor blir oroliga för det som händer i arbetslivet och det ökade stödet för olika typer av populistiska partier som exempelvis Sverigedemokraterna. Bara en fundering där. Det är så att över tid har man ju sagt att svenska fackföreningar och arbetare har liksom varit ganska positiva till frihandel och även liksom strukturomvandling, teknikutveckling. Och vi har ju liksom haft en politik som gått ut på att skydda människor snarare än de gamla jobben. Men det där har ju på något sätt förutsatt att det har funnits A-kassa, omställningssystem och liknande. Ser du en risk att liksom, vad ska man säga, det fackliga stödet för till exempel frihandel och teknikutveckling skulle förändras om trygghetssystemen ytterligare försämrades? Ja, över tid så finns det ju en överhängande risk, åtminstone bland de som inte arbetar inom den konkurrensutsatta exportindustrin, alltså industrin, utan de branscher som är arbetskraftsintensiv, där de otrygga anställningarna finns och så vidare. Där vi också i branscher som byggbranschen till exempel, där vi har, vilket ju också behövs, men där vi har många från övriga EU-länder som är inne och arbetar under tyvärr oftast alldeles för dåliga villkor. Om vi inte lyckas stävja arbetsmarknadskriminaliteten och rensa upp inom de branscherna som är extra utsatta, som är de som jag nämnde med en hög grad av otrygga anställningar plus då också byggindustrin, ja, det är klart att då tror jag att det finns en risk att man riktar blicken. Och jag talade med en kollega från TUC i Storbritannien som just sa att om vi inte fångar upp människors oro i tid, då leder det till att man ser lösningen med att lämna den här europeiska gemenskapen, som ju faktiskt ledde till Brexit. Och jag vill verkligen inte att vi ska hamna där, så att vi jobbar ju allt mer också på att vårt bildningsuppdrag helt enkelt om EU-medlemskapet, både att kunna belysa det som är utmanande för vår arbetsmarknadsmodell och välfärdsmodellen i Sverige, men också det som vi vinner på, för det har vi ju faktiskt gjort. Det är ganska många 100 000 jobb som står på spel. Jag tänkte, temat för idag är ju inte att diskutera LAS-överenskommelsen, men du har ju tangerat några gånger på att liksom olika branscher ser olika ut och att förhållande inom till exempel industrin kontra, vad ska man säga, privat tjänstesektor som kanske byggnad, så jag kan tänka mig transport och hotell och restaurang och liknande.
hur mycket går det att förklara att olika LO-förbund har hamnat liksom på olika uppfattningar kring LAS-överenskommelsen utifrån de här skillnaderna mellan de förutsättningarna som finns i olika branscher? Ja, men det tycker jag blev ju ganska tydligt när det är IF Metall och Kommunal som har anslutit sig till avtalet om trygghet och omställning. IF Metall som har en högre andel så att säga, trygga anställningar, omställning och så vidare, men också Kommunal med en väldigt hög andel också med otrygga anställningar inom till exempel omsorgsdelarna. Att de ändå såg att just omställningsfrågorna med framförallt där man arbetar på de kollektivavtalsbundna arbetsplatserna är oerhört goda villkor för omställning, men också för Kommunals del att det blev förändringar vad gäller till exempel visstidsanställda. Och det speglar ganska bra tycker jag, och det finns ju flera oerhört positiva ingredienser i hela det här eller överenskommelsen, utan det stora bekymret är väl just lagen om anställningsskydd som slår så olika i olika branscher. Hotell och restaurang, om man tar restaurangbranschen med över hälften som går på tidsbegränsade anställningar, så tror jag det är ganska många som upplever att lagen om anställningsskydd inte hjälper dem så förfärligt mycket ens idag som den är utformad. Tack Therese, du kommer att få återkomma senare i samtalet. Då är det dags för Ann-Therese som får komma ihåg att slå på sin mikrofon. Du är vd för Futurion, tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Vad är din kommentar och dina tankar utifrån det som Anders och Therese har pratat om? De är ju väldigt många sådär, men det slår igen ändå att det är bra att få det liksom så här presenterat, att den ökade oron som vi ser när det gäller just anställningsvillkoren, att den också var stigande under en lång tid före pandemin. För nu har ju pandemin mycket satt fingret på de brister som vi har sett länge. Men man kan ju också lätt få en uppfattning att det var nu under pandemin de uppstod, men att det här är alltså en successiv uppgång, en oro som vi sett över tid. Nu har ju precis som Therese nämnde, vi fått en presentation så sent som i förrgår som utgår från den trygghetsöverenskommelse som parterna har landat i. Och den innehåller ju inte minst skarpare regler mot de otrygga anställningarna. Men det jag tycker, och det jag hoppas att vi kommer få se effekter ganska snart av det. Men jag hoppas ju att vi kommer till rätta med den här oron med de kraftsamlingar som också ligger i den här överenskommelsen vad gäller just satsningar på kompetensutveckling och att kunna växa med sina jobb och att kunna ställa om när det försvinner. Så det som jag önskar innerligt är ju också det som har varit en brist i, som inte minst OECD har pekat på, det vill säga att de som har behövt omställning och påfyllning mest är de som har fått det minst. Och det hoppas jag verkligen att den här de här stora reformerna som presenterades i förrgår nu kan råda bot på. För att det ska vara en rätt till alla och inte en förmån för få. Det är min, jag stannar där just nu och så återkommer jag och kommenterar funderingar framåt. Ja, bara en fundering. Futurion har ju både ordnat ett seminarier och rapporter om olika sätt att lära sig. Många menar ju att den här gamla synen på kunskapsinhämtning var ju mycket att man går på kurs. Och i dagens arbetsliv är det kanske inte så att man liksom kan åka bort från sitt vanliga jobb en vecka och vara på kurs. Och framförallt i tjänstemannajobb så är det så att arbetet finns kvar där på kvällarna när man kommer tillbaka. Vad tror du, kommer man att behöva utveckla formerna för kompetensutveckling? Ja, det kommer precis mycket som Therese målade upp här, hur olika det ser ut för alla olika så att säga, branscher och förutsättningarna och hur stora behoven är. Men nu när vi har fått det här liksom snart på plats, då måste vi vända blicken mot, men hur ser utbudet ut? Vad har vi för, hur kan vi matcha utbudet mot behoven? Och vi behöver ha betydligt mer flexibel
om man får kalla det för utbildningsmarknad, där vi får titta på, vi får börja liksom, vi måste se, kunna se hela systemet som dessutom är relativt komplex och oöverblickbart, ska jag säga. Så det får vi också försöka fixa. Det är inte meningen att utbildningssystemet ska vara så oöverblickbart och obegripligt så att det börjar bli som ett pensionssystem, utan den behöver vi titta på. Vad finns det för möjlighet för deltidskurser att fylla på under tiden vi jobbar, till exempel? Titta på vilket utbud som finns. Ställa krav på universitet och högskolor att kunna erbjuda det. Och det är ju ett samarbete, ser jag, mellan omställningsorganisationerna och parterna. Men också förstå att det inte bara är universitet och högskolor, utan det handlar om att bilda fler lärmiljöer och samarbeten för att ordna det här. Och inte minst vägledning. Vart ska jag då? Och hur ska jag fylla på? Och vad är det för någonting jag behöver? Men jag återkommer till att poängtera liksom individen i det här lite senare då. Ja. Tack, Ann-Therese. Du har också möjlighet att återkomma senare i samtalet. Då ska jag introducera Ulrik Hoffman, som också ska komma ihåg att slå på sin mikrofon, som är vd för Ungdomsbarometern, som ju inte längre är ett ungt företag, utan som under ganska många år har följt unga människors syn på arbetslivet, hur man ser på liksom anställningsformer, karriär och liknande. Och som ju också nyligen har presenterat studier om detta med uppdaterade data och sånt. Så Ulrik är väl en av de som förmodligen kan mest i Sverige om hur unga människor tänker liksom om framtiden och arbetslivet. Så varmt välkommen. Tack så jättemycket. Ja, 30 fyller verksamheten faktiskt i år, så det är ingen ungdomsverksamhet längre i det avseendet. Men jag tänkte jag skulle börja med att kommentera lite kring den här oron, både i arbetslivet men också oro i stort inför framtiden, är ju någonting som vi har uppmärksammat i ett antal studier under de senaste året, att den ökar ungdomar. Och mycket har handlat om oro för samhällets framtid, delvis kopplat till klimatet. Men vad vi sett nu under de senare åren, och kanske accelererat det senaste året, det är oro för den egna framtiden också. Där är ju arbetsmarknaden en viktig komponent. Och här, många ungdomar sitter ju det här och idag. Dels att man kanske ska ut i sitt första jobb, eller att man ska komma in på en utbildning som i sin tur, så att säga, ska leda dit. Och när helt plötsligt många av de klassiska ungdomsjobben är att ha försvunnit under det senaste året, om vi tänker på hotell, restaurang och service och andra branscher, så har ju det ställt saken på sin spets. Men också, då ska många istället, tänker man sig, komma in på utbildningar, men så ökar söktrycket där med 15-20%. Så att, inte så konstigt att den här oron har gått upp ganska mycket under på lång sikt, men framförallt under det senaste året, vad vi kan se. Specifikt då, så har ju det här som oro för arbetslivet, det har också matchat med att unga söker mer trygghet, och det gäller egentligen inte bara kopplat till arbetslivet, det finns ju en rad frågor, men vi släppte en studie här för några veckor sedan där vi ser att liksom fler vill ha fast anställning, fler vill ha kollektivavtal, intresse för tjänstepension till och med, som kanske inte är en klassisk ungdomsfråga, ökar. Samtidigt som jag också vill, när jag har möjlighet att kommentera lite mer fritt så här, så ibland blir det lite sammanblandning, för vi säger att ungas efterfrågan på trygghet ökar. Betyder det att efterfrågan på flexibilitet då går ner? Och det gör det ju inte. Många vill ju ha både och, naturligtvis. Så kan man tycka att det blir liksom som motsättningar. Men jag tycker egentligen inte det gör det. Om man säger att det är någonting som minskar, så kanske det är intresset för att jobba med samma sak hela livet. Medan man här och nu, man vill ha en fast anställning, man vill veta hur mycket man ska jobba, men man kanske vill ha möjlighet att planera sitt schema själv och den typen av saker. Medan liksom jobba i samma yrke 40 år för att få en guldklocka, det är inte riktigt lika attraktivt. Och det tycker jag väl, och en personlig värdering kanske i vissa avseenden är ganska rationellt, givet om hur man pratar om framtidens arbetsmarknad. Så jag kanske stannar där så länge med de kommentarerna. Ja, om du ser förändringar över tid, du nämner ju att unga vill ha trygghet och flexibilitet. Ibland kan man ju känna att en del väljer att bara prata om det ena och säger att nu vill unga ha trygghet. Sen kan kanske arbetsgivare peka på att unga ser ju framför sig liksom att byta jobb och karriär många gånger. Har det här förändrats över tid, eller är det här stabila opinioner?
Men det har förändrats lite över tid. Vi har ett motsatspar som vi har mätt i 20 år. Och det är egentligen ett ganska elakt motsatspar, för då får man liksom välja mellan fast anställning eller fast arbetstid eller flexibel arbetstid. Och vi kan se att de flesta svarar fortfarande flexibel, men rörelsen går mot fast. Och väldigt, alltså kopplat till den frågan har det ju varit en diskussion om giggande ju, exempelvis. Där jag kanske tycker att man talar lite förbi varandra, för det är klart att det finns en efterfrågan på flexibla arbetsvillkor, men det kanske framförallt gäller unga som har läst en akademisk utbildning som ska ut i ett arbetsliv och kanske inte vill göra exakt samma sak varje dag. Om det däremot handlar om en annan del av arbetsmarknaden där frågan, kommer jag ha några timmar imorgon överhuvudtaget som jag kan jobba, kommer jag få någon lön i slutet på månaden? Alltså det är ju ingen som vill jobba så. Där tycker jag man pratar lite om varandra. Ja, men det är nog en klok kommentar. Man vill veta hur många timmars jobb man kommer att få och få betalt för. Men man vill gärna själv vara med och bestämma exakt när de här timmarna ska förläggas. Så det är klart att det skiljer sig naturligtvis väldigt mycket åt mellan olika branscher och jobb och sånt, vilka förutsättningar som finns. Men tack Ulrik, jag tänkte att jag släpper på oss andra här också, så bjuder in till samtalet. Jag tänkte Anders som har lyssnat på de andra, om du har någon kort reflektion, kom ihåg att slå på din mikrofon. Ja, det är... Det är väl svårt att ducka för den stora händelsen det senaste, och det är ju ändå coronapandemin förstås. Och det talande nu när ni ändå pratar om olika grupper får man ändå säga. Alltså det är ju ganska många grupper som också har fått det väsentligt mycket bättre under coronapandemin, kan vi konstatera. Det är någonting vi ser i våra data till exempel. Och det handlar ju väldigt mycket om att man så att säga stimulerade bort den här krisen som aldrig blev. Alltså det blev väl en större ekonomisk kris för att man stimulerade bort den. Och möjligen då att man kanske har stimulerat lite fel, vad vet jag. Om vi då ändå har grupper som har drabbats hårdare än andra. Det är väl en spontan reflektion skulle jag säga. Och håller ni med om det, eller hur ser ni på den typen av reflektion? Jag tänkte att Therese kan få komma in där. Inom LO finns det liksom både de som jobbar inom branscher som på det stora hela har klarat sig ganska bra, och branscher då, inte minst hotell och restaurang, som det liksom har slagit stenhårt emot. Du får jättegärna kommentera det. Jag skulle också vilja, om du har möjlighet, att kommentera det som Ulrik nämner om att mycket av det som facket står för i form av kollektivavtal, trygghet och liknande, där finns det ganska starkt stöd bland unga människor. Samtidigt så går organisationsgraden, om man bortser då från det senaste året, så har det varit svårt för LO-förbunden att liksom rekrytera, inte minst i den typ av branscher där otryggheten är mest. Så gärna, kommentera gärna de två frågorna. Ja, men det är jättebra frågor tycker jag. Men om vi tittar på hanteringen av coronapandemin, igår senast var faktiskt det sjätte mötet där regeringen, framförallt näringsdepartementet och arbetsmarknadsdepartementet, bjuder in företrädare för parter och branscher för att just diskutera åtgärderna som har vidtagits under coronapandemin, och igår också vad ser vi att vi behöver framåt. Och generellt sett så tror jag vi är ganska överens mellan parterna att åtgärderna som har vidtagits har räddat, vi säger för LO i alla fall, hundratusentals arbetstillfällen. Framförallt där det har funkat allra bäst med korttidsarbete, och det är väl framförallt industrin. Det som vi ser i de här branscherna som har varit egentligen enda delen av samhället som
eller en del av samhället som nästan har haft lockdown, det vill säga inom besöksnäringen, dels att det inte har kommit några utomlands ifrån, men också med begränsningen av restaurangbranschen, så nog egentligen faktiskt hanteringen, det vill säga oron över att inte få ut det där stödet som arbetsgivare i tid, alltså mer av administrativa bekymmer. Så att jag vill kanske säga att det handlar snarare om hanteringen med det administrativa, förutsägbarheten. Men annars så tror jag, och tycker vi nog på LO, att det har varit väldigt väl hanterat. När det gäller frågorna runt organisering och medlemskap, vi ser ju, som jag sa, att vi tittar på andelen LO-arbetare som har tidsbegränsade anställningar till exempel, så är det var femte. Men om vi tittar på andelen av LO-förbundets medlemmar som har tidsbegränsade arbeten, då är det var tionde. Och det är klart, det är enkel matematik. Vi är helt enkelt inte tillräckligt bra på att rekrytera de som är inne i tidsbegränsade anställningar, som kanske också går emellan branscher. Man kanske jobbar extra i en, har timmar i en butik under delar. Man har timmar på en restaurang under delar. Och då har vi svårt, inte tillräckligt tydligt något fram med att du kanske har en av de största värdena av ditt medlemskap. Och vi slåss inte mellan varandra, utan man ska ju vara medlem i den branschen man tror att man kommer att jobba mest. Och det ökar ju, precis som Ulrik säger, också intresset, som det här med tjänstepension till exempel. För som jag sa, pensionsoron är stark ibland yngre. Så är det klart att man har ju ändå tagit till sig en del information. Så vår stora utmaning, tror jag, framöver är just att nå ut till framförallt de personalintensiva sektorerna, där det är en lägre grad av facklig närvaro redan idag. Och vi har ju dragit igång, nu kom ju coronapandemin emellan, men ett gemensamt projekt med förbunden, eller projekt, ett gemensamt arbete som heter Stärkt organisering, stärkt organisation, där vi satsar väldigt mycket resurser under de kommande åren lokalt, så nära arbetsplatsen som möjligt, för att nå ut mycket bättre med medlemskapets värde. Och sist skulle jag bara vilja kort säga om det här med stress. Jag tycker det var så bra att Anders visade också de här olika typerna av stress och hur korrelerar det med varandra. Det som vi ser stressen har ökat, det är ju mycket runt den här till exempel allmän visstidsanställning. Där vi vet att man sover knappt på nätterna för man vill vara först på det där sms:et som kommer på morgonen, så att det är just jag som får det där påhugget den dagen. Att ett, inte kanske överhuvudtaget kunna flytta hemifrån, för du har ingen fast anställning. Det är en otrolig stress. Har du väl lyckats få ett andra eller tredjehandskontrakt och du bara har en otrygg anställning och inte vet om du kommer att kunna betala hyran i slutet på månaden. Det är klart, det är ju en orimlig stresssituation som man utsätts för. Och jag tror att det måste vi ta på riktigt, riktigt allvar. Och därför så finns det ju inte bara en lösning på det här. Alltså, vi behöver ju ett helt batteri av lösningar med både, som jag säger, skyddsnätet, med att liksom räkna upp de här ersättningarna. Men också när vi tittar på om vi kan få staten, nu är coronapandemin, att börja och både ha och stora offentliga investeringar när det gäller boendebyggen, när det gäller och även vår äldreomsorg och liknande. Den gröna omställningen, det ska vi inte missa. Det kommer att skapa en massa jobb, men vi har en otroligt hög arbetslöshet. Vi har massarbetslöshet. Långtidsarbetslösheten kommer väl högst troligt i sommar att gå över 200 000. Samtidigt som vi har över 100 000 lediga jobb. Så att det där med utbildning, omställning, yrkesväxling. Det behövs liksom en kommission, tror jag. Ett batteri och ett paket som är smarta investeringar. Som kommer att öka andelen anställningar. Också möjligheten till trygga anställningar och trygga inkomster. Och ja, då kommer vi att öka vår konkurrenskraft i Sverige. Bland annat för det som du nämnde, inre marknaden. Tack till det. Jag tror att det där är en väldigt viktig poäng. Alltså det finns ju de som brukar hävda att om människor är liksom otrygga så gynnas man, så är det liksom bra att någon slags hungriga vargar jagar bäst. Men
tycker den mesta forskning är ganska entydig om att det är när man känner sig trygg och vet att man inte blir att svälta eller blir hemlös om man tar en risk, som man också vågar ta risker. Att det finns sambandet är snarare det att trygga människor vågar än hungriga vargar jagar mest, även om det kan säkert finnas individuella undantag, men jag tror att som huvudregel är det på det sättet. Jag tänkte, Ulrik och Anders, ni har ju båda mätt olika attityder och sånt, och Ulrik med fokus på unga människor. Fackföreningsrörelsen, det är tydligt att mycket av det som fackföreningsrörelsen står för och erbjuder sina medlemmar, att det finns ett starkt stöd. Samtidigt så, om man skulle vilja säga något om förtroendet för facket och de fackliga institutionerna. Har ni något att tillföra i den diskussionen? Vi mäter väl förtroendet över tid. Ja, det misstänker att vi har det i svenska trenderna på rak arm, så kan jag inte riktigt svara på hur utvecklingen har sett ut för de olika fackförbunden. Ulrik, vi har mätt en del kring... Vi mäter förtroende inom, vi mäter förtroende inom några områden. Jag låter faktiskt vara osagt om vi mäter det för just fackförbunden. Men ett problem som vi ser, för vi gör en hel del studier om ungas inställning till facket, och det är ju att det är rätt okänt. Man har en ganska positiv känsla sisådär, men man vet inte riktigt vad de gör. Man vet inte riktigt vad man skulle kunna få hjälp med, och därigenom så blir ju steget till att bli medlem många gånger ganska långt. Framförallt om vi pratar om unga liksom, som kanske då går från gymnasiet direkt ut på arbetsmarknaden. 19-20-åringar, och så jobbar man lite i en butik här och så jobbar man några timmar där, och så ska man liksom lite bestämma sig vad man ska göra för någonting. Då ser man ju inte poängen med att vara med i facket många gånger. Och det är ju ett problem. Tittar vi lite äldre ungdomar där som kanske har klarat av en utbildning som 24-25, då är bilden lite annorlunda. Men där tror jag att man måste tänka efter lite. De som kanske behöver det mest är de som har sämst koll. Ja, det sista tycker jag är en bra kommentar. Jag tror också det är klart, jag tänker också på det som Therese, och det är klart att högre tjänstemän med relativt stor trygghet, de har ju också nytta av att vara med i facket, men man kan ju tänka sig att de som har svagast ställning på arbetsmarknaden har förmodligen en ännu större nytta, och där är organiseringen lägre. Så det blir en liten paradox. Jag kan tänka mig att det finns ju en oro för att vi skulle utvecklas som vi kan se i USA och en del länder, där det så att säga de med väldigt stark ställning på arbetsmarknaden som är faktiskt organiserade, medan de som har en svag ställning inte är det. Och där skulle inte säga att facket motverkar jämlikheten i de länderna, tvärtom, men att det är klart att effekten för att liksom värna de som kanske har en svaga ställning på arbetsmarknaden blir mycket svagare. Ann-Therese, du har skrivit och tänkt en del kring unga människor i arbetslivet och sånt där. Om du skulle vilja titta lite framåt kring det här med trygghet och arbetsliv. Nej, men jag kan bara bekräfta det som mycket Ulrik var inne på, det vill säga att det är ändå, får vi tillstå, ett litet misslyckande att vi inte har liksom nått ner i yngre målgrupper vad nyttan med facket, och framförallt inte minst bara för samhällstillit och demokrati, byggsten i demokratibygget liksom. Som jag tror den kunskapen, bara den skulle också så att säga attrahera och skapa en större förståelse för hur vi är med och formar samhället och goda arbetsvillkor. Men så absolut, och det framkommer inte minst också våra egna, bara för att bekräfta Ulrik igen då, så att säga att våra egna fokusgrupper utlämnar ju helt facket i sina berättelser om sina första år i arbetslivet, där man stöter på problem och osäkerhet kring hur jag tar mig in och hur jag lär mig och orienterar mig på min nya arbetsplats. Så det är lite, det tycker jag är ett bekymmer. Men blickar vi framåt och liksom också lyfter blicken från Sverige, utan liksom globalt sett så ser vi ju ändå liksom den här arbetsmarknaden som vi har pratat om, där 50% av jobben har potential att automatiseras, och de flesta jobb som generationen som befinner sig i skolsystemet idag kommer att ta kanske inte ens finns, förutspår en del forskare.
Men man räknar väl också globalt på att ungefär den unga generationen som kommer ut alldeles strax ska ha liksom 17 jobb i 5 olika branscher. Och sen dessutom kommer vi ganska snart bli 100 år, varannan av oss. Det visar ju ändå det arbetsliv som vi måste börja bygga nu för att kunna hantera den förändringen som vi mycket står inför naturligtvis. Och då blir ju tryggheten som vi har varit inne på hos den här generationen och förmågan att en trygg omställning och trygga anställningar, det är det som blir lösningen som vi måste få ihop och möta. Och från fackets sida tycker jag faktiskt också, vilket vi ser i våra mätningar, nu har de något år på nacken, men det vi frågade om man hade kännedom om fackets betydelse för kompetensutveckling, det var sån här, en kuggfråga kanske, men där var det liksom, om jag minns rätt nu, så var det uppåt nästan 60% ändå som svarade att facket har överhuvudtaget ingen betydelse för min kompetens utveckling. Och sen ser man liksom, som i förrgår var vi den presentation av trygghetsöverenskommelsen som vi ändå gjort, så blir jag lite beklämd att här måste vi ändå claima lite av det som vi är bra på, och det är att rusta våra medarbetare för framtiden. Och det tycker jag vi ska slå oss mer för bröstet på. Sen ska jag också säga så här, det som jag sitter själv och funderar på framåt, det är också individens att vi behöver lyfta in individen, ja, och det handlar liksom om den här viljan att delta också på den här påfyllnaden, kompetensutvecklingen och omställningen, för nu vet ju vi och förstår vart vi ska, men det handlar mycket, mycket om att varje dag inte bara vinna de här generationerna jag pratar om, utan också för de som befinner sig mitt i arbetslivet, att förklara, motivera och leda, vägleda för den här påfyllnaden som vi står inför. Så det är en rejäl utmaning som vi inte får glömma. Vi har ju bara börjat nu. Tack. Nej, men jag minns den där studien vi gjorde. Det var väldigt intressant där, för att den stora majoriteten insåg att facket var viktiga både för löneutvecklingen och anställningstrygghet och andra saker. Men just när det gällde kompetensutveckling så såg man inte alls detta. Vilket ju då som jag upplever att man åtminstone i vissa förbund och tjänstemannasidan och Metall och sånt, att man pratar nästan inte om något annat än just behovet av kompetensutveckling. Men jag tänkte, tiden rinner iväg här, jag tänkte ställa om Therese kort får ge en sista kommentar kring, vi kan tycka vad vi vill om den här överenskommelsen som nu har presenterats, men om du skulle peka på vad är den stora kommande utmaningen? Vad är den viktigaste uppgiften när det gäller att stärka arbetstagarnas trygghet? Ja, det är jättesvårt att säga vad som skulle vara den allra viktigaste. Såklart så tror jag ändå att det handlar om det som det har slagits fast nu. Att heltid ska bli norm på arbetsmarknaden. För framförallt bland kvinnor, så inom vissa sektorer så har ju totalt bland LO-kvinnor så har hälften en deltidsanställning. Det är otroligt viktigt. Sen är det trygghet i arbetet. Precis som Ulrik säger, jag kanske inte vill vara kvar på det här jobbet i hela mitt liv. Men jag vill veta att jag har rätt att ha kvar det här jobbet så länge det inte blir arbetsbrist eller annat. Man ska känna trygghet i sina arbetstider, sin inkomst och så vidare. Det tror jag är det är ju helt avgörande. Men omställning, det går inte att komma ifrån att alla ska omfattas av möjlighet till omställning. Samma där, otroligt många omfattas ju inte ens om omställningsförsäkringen idag. De som har de här korta påhuggen, ofta unga, ofta kvinnor, ofta en annan etisk bakgrund än att vara flera generationer födda i Sverige. Så det blev några fler. Tack Therese. Och tack alla ni i panelen som har varit med. Det är jag, Kalle Melin, forskningsledare på Futurion. Det är Ulrik Hoffman, vd på Ungdomsbarometern. Det är Anders Kallander, forskare på SOM-institutet. Andreas Enarsson, vd på Futurion. Och Therese Govelin, vice ordförande i LO. Tack till er och tack för alla som har tittat. De rapporter vi har pratat om går alla att hitta på Futurions hemsida, på SOM-institutets hemsida där det snart också kommer en färsk bok, på Ungdomsbarometerns hemsida, och jag vet att också LO och de andra fackliga organisationerna presenterar mycket material i de här frågorna, och det här samtalet går att se också i efterhand. Så varmt tack alla ni som har varit med, och
Tack så mycket för idag.